Oj. Oj. Oj, jävlar. Bajsa på mig lite grann där, tror jag. Åh, oh. Oh, den där. Åh, oh! Oh! Den där, vad fan. Jag var 99% på väg att bajsa där. Förstår du vad jag menar? Mm-hmm. Jag försökte för mycket, för att jag trodde att det var en fjärd. Nej, BB. Måste fan kontrolltorka. Enkelt, tog fan 2 sekunder. Ja, men det är det jag menar alltså. Åh, oh. Var det en fjärt? Åh, oh, nej, på en gång! Hör du? Ja, jag hör det. Vad lät så? Alltså, vad fan var det där? Måste bara hämta lite sånt här. Fan vad det för äckel jag hörde. Oh. Oh, var det där en fjärd? Ja.